Vi börjar med en av Europa-premiärerna på mässan, Polestar 4. Polestar 4 positionerar sig precis mellan Polestar 2 och Polestar 3, både storleksmässigt och prismässigt. Med ett grundpris på 700 000 kronor blir det ett intressant tillskott på marknaden och första kundleveranserna i Sverige ska redan ske efter sommaren. Vi passade på att få en introduktion till bilen av Ola Aldensjö som är produktchefen för Polestar 4. Jag är Ola Aldensjö, jag är produktchef på Polestar. För Polestar 4, som idag har Europa-premiär. En helt fantastisk dag. Det vi ser framför oss är Polestar 4. Vi har designat det som en sportcoupé. Jag har valt att designa den här bilen med en låg front, bra aerodynamik. Den blir snygg. Hela bilen är gjort för en coupé. Så vi vill ha en sportig silhuett. Polestar 3 som står där borta, som har en mer traditionell, större SUV-upplevelse. Så är det här en SUV-coupé, som vi kallar det. Låg front. Bra för redan med, bra fullsynning. Kommer vidare här. Här har vi våra framlampor. Den vi ser här är Polestars framtida formspråk för lampor. Eller som våra designer säger, för Niles ögon. Vi drar isär dem. Vi lämnar vår historia där vi kommer från en torsammare ihop med Volvo till att dra isär dem och få ett större formspråk. Vi kan fortsätta runt bilen på den här sidan. Vi har stora 22-tumshjul och brännbordbromsåkar, guldfärgade. Så vi fortsätter med vårt performance här, standard. Att vi har de stora hjulen, vi har inuti bilen på bältet som vi har på Polestar 2 och 3. Vi har i den här bilen när det gäller att ett ADAS-system med pilotassist och förarstödsystem som inte går från 12 kameror. Här har vi tre kameror. Det är vindrutan. Vi har kameror där fram och vi har kameror där bak. Så vi har ett väldigt starkt förarstödsystem i bilen som är alla bilar. Oavsett om man väljer pilotpaket eller inte så är den här hårdvaran på alla bilar. Fortsätter bakåt här. Så bilen har dörrar som är inga fönsterbågar runt där. För att fortsätta med det dynamiska temat så blir det bra aerodynamik med glas som ligger platt i flush. Vi har handtag som fälls in också bra för aerodynamiken. Vi har en laddlucka som vi kan fälla in eller ut automatiskt. Varför gör den elektrisk? Vi gillar att göra lite roliga saker. Det passade på den här bilen. Vi gjorde en elektrisk laddbrukare till en elektrisk bil. Nu kommer vi bak här till den största snackisen. Varför har vi ingen bakruta? Som vi börjar titta bakifrån. Vi har ingen bakruta, men vi har baksikt. Sikten får vi genom en kamera här uppe. Den här kameran ger en bild som reflekteras. Någon skärm där inne där backspegeln har sitter. Som visar hela allt vad som finns bakom bilen. Alltså inte en begränsad sikt. Vad man kan se mellan nackkuddar och taklinjer och baksäten. Så här ser vi utan kompromisser allt som finns bakom bilen. Vi tog glaset som normalt sett sitter här. Och satte det uppe på bilen. Så istället för ett glas här, där det inte gör någon större nytta, så lyfter vi upp på bilen och vi har fått ett extra stort panoramaglastak. Låt oss sätta oss i bilen så ser vi hur det ser ut inifrån. Så inuti bilen här, det här är egentligen hela anledningen till varför vi inte har en bakruta. Och det är för att vi vill inte ha de viktiga krockstrukturerna på det stället där de normalt sett hamnar på kupébilar. QB-bilar ska ha en taklinje som går neråt och så har man krockstrukturer, då handlar de uppe på här så får man en sittställning som är lite ihopkrypen. Här valde vi att dra bak dem eftersom vi inte behöver ta hänsyn till hur mycket man kan se ut. Vi skippar det helt. Så drog vi bak den och vi såg till att få en bra huvudhöjd här. Sen
när vi inte hade glaset där bak, då la vi det uppe på. Så nu ser vi, då har vi ett glastak ända bak och förbi huvudet som ger en jättefin rymdkänsla inuti bilen. När vi ändå var igång och jobbade med baksätet, när vi skapade huvudutrymmet, vi skapade lite belysning här som gör att det känns lite välkomnande. Så varför inte göra mera? Vi såg till att bilen fick ett jättebra benutrymme. Vi såg till att vi har ett baksäte som är fällbart elektriskt. Vi kan se att vi kör lite fram och tillbaka. Så vi gjorde egentligen det här till en bil som är helt fantastiskt bra att sitta i baksätet i. För att de i baksätet också ska få lite färsk luft, musik, så har vi satt en skärm här. Och från den här skärmen kan vi styra klimatet, vi kan styra musik och också till viss del belysningen. Så vi har adderat de funktioner som man kanske också vill göra härifrån med sin egen temperatur och lite musik. I framsätet här, vi har ett R från Polestar 2 som är en förares bil. Man sitter lite som i en cockpit och kör. Vi har återanvänt den känslan, vi har skapat en hög tunnel här. Så vi vill ha förares bil som i en riktig cockpit. Vi har vänt på skärmen i den här bilen. Så vi har en CSD som är landskap istället för porträtt. Vi lyckades med den här plattformen skapa bra ventilation under skärmen. Vi har ventilation här. Och genom att vi har den stora skärmen på det här hållet så kan vi alltid ha en del för navigation och en del för musik, telefoni och andra funktioner, de vi använder oftast. Om man är i en ny stad eller i ett område med mycket trafik som man inte känner till kan man göra navigationen betydligt större. Sen om man istället vill gå in i menyerna och strukturerna, då har vi möjlighet att ta hela skärmen för att visa och låta oss navigera genom systemet så mycket vi vill. Om man vill ha performance mode eller range mode. Så om man vill ha lång räckvidd eller lite mer direkt kraft från motorerna. Vi har tagit in i den här bilen lite mer roliga funktioner, till exempel våra planeter. Så istället för att kalla de interiöra färgsättningen som kommer på dörrar och bakom andra sätet för blå, grön, röd, gul, så kopplar vi an till vårt arm via en polstjärna. Vi kopplar det till rymden. Här sätter vi våra planeter och de får illustrera färgsättningen inuti bilen. Min favorit med den här bilen, det är körkänslan. Vi har skapat en bil som är helt fantastisk att köra. Det är en elbilsplattform med låg tyngdpunkt. Vi har en bra viktfördelning fram- och bakaxel. Vi har 400 kW som är 544 hästkrafter. Så det är jättebra kraft, bra bromsar, bra köregenskaper. Så det är det jag skulle hylla mest med bilen. Den är också väldigt viktig för Polestar. För här kommer vi med en bil. Vi följer upp Polestar 2 som vi har långt mer än 100 000 bilar av på marknaden. Och vi kommer här med en annan bil som är i en prisklass och ett segment som är väldigt populärt. Så här har vi ännu en bil som vi kan se mycket på vägarna. Och det tycker vi är kul också.